Jag jobbar på en förening som heter Emmaus Björkå, som har funnits i 50 år. Vi är, förutom att vi håller på med second hand-grejer, så försöker vi att tjäna pengar till solidaritetsarbete. Det har framförallt varit utomlands tidigare år. Men det som händer i Sverige just nu gör att vi måste jobba mer här. Och en av de grejerna som dök upp för ett par år sedan nu var en grupp som ville ge ut en bok som vittnade om vad som händer i Sverige nu. Vi har en av författarna till antologin, Naser Ferozi, som kommer att bli intervjuad av Alexandra Pascalido. En applåd! Om det är så att ni vill se på samtalet igen eller visa era vänner, så livesänds det på internationellatorget.se. Välkomna! Hej och välkomna! Fantastiskt tycker jag att ni är här. Jag tycker att det verkligen är ett privilegium att få träffa dig, Naser, som alldeles strax ska få ordet att berätta om det här som är så livsviktigt. Ni vet, flyktingkrisen talar vi alla om, och det talas om det dygnet runt i alla medier världen över. Och aldrig förr har så många människor, inte sedan andra världskriget, varit på flykt. Och jag tänker på en kompis som sa till mig: och tänk att alla talar om den här krisen och att jag aldrig har sett en flykting live i verkligheten. Ni vet. Och vi har en flykting live här faktiskt. Och jag kan också säga så här att du, Naser, är med i den här boken. Flyktingfängelser heter den. Och jag kan verkligen rekommendera. Ni vet, man brukar säga att verkligheten överträffar fiktionen. Det gör den här boken verkligen. Och det är ett otroligt viktigt och tidsaktuellt dokument som vi alla borde läsa om Sverige just nu och hur människor behandlas, förstår ni? Och jag tror att de flesta av oss inte har en aning om detta. Därför, Naser, är jag så glad att jag har dig här. Och jag tycker att du, innan du börjar prata, du har bara varit i Sverige kort tid, men du står redan på en scen och pratar svenska. Kan vi ge honom en stor applåd för det? Alltså, tack så mycket. Det är så läskigt att stå på en scen. Förstår ni då att ha kommit hit som flykting från Afghanistan och stå på en scen och berätta om sånt som inte är så himla roligt? Så Naser, berätta. Du är här, du är med i den här boken för att du var i det här förvaret. Du kom från Afghanistan. Varför lämnar du Afghanistan? Först säger jag hej för er. Så jag heter Naser Ferozi. Så jag kommer från Afghanistan. Och jag är 29 år gammal. Och så jag bor i Malmö och jobbar på några skolor. Och idag jag är här. Du jobbar på? Jag jobbar som studiehandledare. Studiehandledare, precis. Ja. Och du har fått fast anställning nu, fast jobb. Eller? Ja. Grattis. Tack så mycket. Och idag jag är här att berätta om mitt liv, att jag var suttit i Migrationsverket flyktingfängelse. Så jag ska skriva hur det var i en låst, sätta en låst där. Ja. För du kom till Sverige från Afghanistan, från Kabul, eller? Ja, jag kommer från Kabul. Ja. Vad hade hänt? Varför lämnade du Kabul? Du och din familj, för flera i familjen har ju lämnat. Ja. Så jag lämnade mitt land, mitt hjärta, på grund av krig och på grund av säkerhet. Så jag hade inte trygghet där. Så jag jobbade som engelska tolk där i mitt hemland. Så det kom en massa saker för mig som det tvingade mig att lämna mitt land på grund av krig, trygghet och allt. Och här i Sverige var du i Malmö. Jag bor i Malmö nästan två år.
Du var nästan i Malmö 2 år. Vad var det som hände? Hur hamnade du i förvaret? Jag var några, man kan säga några månader jag var papperslösa, och jag fick ingen uppehållstillstånd från Migrationsverket, och de reject min ansökan. De nekade din ansökan. Ja. Och sen jag varit på, en dag jag älskade på en kompis i restaurangen, så vi bara pratade om några saker där. Så jag tittade att det kommer några civilklädda personer som och de frågade mig att får vi titta på den ID-handlingen. Legitimation. Och sen jag hade ingen legitimation, jag har ingenting för mig själv. Och men jag kände mig så rädd, och hela min kropp var började svetta. Och sen jag sa mitt namn för dem, och de inlåste mig på först i polishäkte för 3 nätter där. 3 nätter i ett vanligt häkte? I vanligt på en polishäkte. I ett polishäkte? Hade du sökt asyl innan det här? Ja, jag sökte asyl, men de lyssnade inte på mig, och de kände inte mina problem som jag hade. Ja. Så de slängde in dig i ett polishäkte. Vad hände sen? Jo, efter polishäkten så häkte de skickade mig efter 2 eller 3 dagar till flyktingfängelser som var på Östorp. Ja, så jag var där för 35 dagar, så på grund av ingenting. Jag gjort ingen brott, och jag gjort ingen kriminal eller någonting. Så jag bara kom hit att få ansökan som asyl här. Och jag kommer hit att få frihet, trygghet och demokrati. Ja. Men, så du hamnade i ett flyktingfängelse utan att ha begått ett brott. Hur var det? För jag tror inte att många vet riktigt vad man menar med det här förvaret. Alltså, kan du berätta hur det var? Hur många människor var där? Hur behandlade de er? När jag var i flyktingfängelse, så det var min värsta de upplevt som jag hade i mitt liv där. Så där man har ingen frihet, där man har ingenting att göra. Man är i flyktingfängelse som är en robot. Att vad personalen säger för dig, du måste göra. Man kan inte bestämma själv vad kan göra. Och Vad gjorde ni för något där inne? Vi bara sitter där, och vi promenerade på korridor, gå och tillbaka. Vi gjort ingenting och pratade med andra förvarstagna. Och de alla var väldigt ledsna, och de tänker mycket på sin framtid om de deporterar tillbaka på sitt land. Det finns ju väldigt många olika människor på förvaren. Var det familjer? Vad var det för några när du var där i det här flyktingfängelset? På flyktingfängelset där är många människor där från olika länder. Men vi var inte med familjer. Så bara vuxna var där som hade ingen familj där. Ja. De som är med familjer, så kanske de bor på andra flyktingfängelser. Alla människor som alla flyktingar som var i förvaret i flyktingfängelse, så de var ledsna, och de var rädda alltid, hela tiden. Men vad var ni rädda för? Sverige är en demokrati. Ja, men det är inte demokrati inom flyktingfängelse. Demokrati, man kan säga ibland när man kan bestämma själv, när man vill vad man vill ha. Yeah. Men man red hela tiden från personalen. De säger om ni gör någonting fel, om ni gör om ni försöker att fly från här, så vi ska skicka er för polishäkte. Så det är att hela tiden flyktingar i fängelse, de är rädda
från. Och så de är rädd från att om de deporteras tillbaka på sitt land. Var du med om att människor deporterades därifrån? Jag sa att jag hade en romskamrat i flyktingfängelse. Och han var från Irak. Och de deporterade honom till Irak. Och han tvingade mycket och han sagt för dem att jag vill inte gå i mitt land. Så jag flytt, att jag hade ingen säkerhet. Jag flytt att där var krig. Så han tog hela svårigheter att komma hit. Men han visste inte att man blir en låst på en flyktingfängelse. Ja. Och hur länge kan människor vara inlåsta i de här flyktingfängelserna? De du träffade. För sen på den lilla scenen kommer vi också ha författarna till den här boken. Ulrika Andersson och Elinor Hermansson och Tove Stenqvist och några andra som har skrivit. Och då kan ni få veta detaljer också. Men de du träffade, hur länge kunde de ha varit inlåsta där? Ja, så det bråkar på... Det var olika förvarstagna där i flyktingfängelse. Några av dem de var där 2 månader, några av dem de var där 6 månader. Och där var folk som var där för 1 år. Ett helt år inlåsta? För då, man får ju inte lämna det här stället. Nej, de får inte lämna det här stället. Så de bara stannar kvar på rummet. Och de bara har den möjlighet att titta ut från fönstret. Titta ut genom fönstret och vara inlåst i ett rum. Folk måste ha varit väldigt deprimerade. Ja, om man närmare tittar på folk så man ser att som alla de har som psykologer. Vad sa du? Ja, alla som är dumt. Man kan tänka som crazy. Ja, att de blev helt galna. Ja, ja. Och... Och hela tiden de var tänkat med sig och de var gråtade mycket där. De grät mycket. Så när vi pratade med varandra, varför du gråter och varför du är mycket ledsen där. Och de säger, vi gjort ingenting. Vi är vanliga människor som kommer hit. Vi gjort ingen brott. Vi är ingen kriminal. Vi kommer här att få trygghet. Vi kommer här att få säkerhet. Vi kommer här att få demokrati. Så vi visste inte att vi kommer inlåst på en flyktingfängelse. Mm. Och, förklarade de för er, personalen, varför de låste in er? Var det för alla andra människors säkerhet? Eller varför låste de in er? De låste inom flyktingfängelse på grund av... att de säger att vi måste lämna Sverige. De säger att när Sverige bestämt att ni är lämnar Sverige så det är oss att vi skickade er tillbaka. Och de sa inget så mer och de bara det på i början de sa för oss att om ni försöker att göra någonting fel så det blir ganska svårt för Ed att bli en polis en häkte. Ja. Mm. Okej, och efter 35 dagar så lämnade du det här stället? Efter 35 dagar jag rymt från, den här stället. Men jag lyckades att rymde från den här stället. Det är väldigt svårt att man gör. Men väldigt svårt att rymma därifrån. Det är väldigt svårt, men jag hade ingen chans. Det var som jag försökt mycket att rymma från där. Och det är självklart att man har kanske farliga saker framför sig. Kanske det händer någonting när man flyr, när man rymmer från förvaret. Men vi hade inte en annan chans eller val. Och Men har du fortfarande kontakt med några människor som du träffade där inne på flyktingfängelset?
Tyvärr, jag har ingen kontakt med de som är som varit i förvaret. Jag vet inte, för att kanske de är deporterade tillbaka på deras land. Vissa av dem är deporterade tillbaka. Det var jag som är lyckades rymde från förvaret. Men jag har just nu har jag en kompis som är låst där. När var du rymde från det här förvaret? När? Det var nästan 3 år sedan. Ja. Och nu har du papper och fast jobb och bostad? Ja, nu har jag allt. Jag har mitt jobb och jag jobbar på skolor. Och jag har fått fast anställning också. Och så jag jobbar som en vanlig människa nu. Ja. Du, som en vanlig människa? Ja. Men vad skulle du vilja säga till de här vanliga människorna som sitter här? Kanske har vi några makthavare här. Har vi några makthavare? Räck upp en hand. Vilka här är det som är makthavare? Ni, mina damer, ser ut som riktiga makthavare där, va? Är ni makthavare? Nej. Men jag undrar så här, vad skulle du vilja säga till de här människorna här? Oavsett, jag vet inte, alla på internationella torget är snälla människor. De onda, de är någon annanstans. Men vad skulle du vilja säga? För du vet, det som sägs om unga flyktingmän, det är inte de bästa orden. Och det pågår också en skrämselpropaganda, rätta mig om jag har fel. Också en skrämselpropaganda om att ni är farliga, att ni våldför er på kvinnor, om er kvinnosyn och så vidare. Förstår du? Och det här flyktingfängelset, tanken är också att det ska på något sätt skydda oss andra vanliga medborgare från sådana som dig. Förstår du? Så min fråga är, vad skulle du vilja säga till de människorna som är här om detta? Jag säger att det finns inte skillnad mellan människor. Det är bara skillnad på färger av huden. Vi har samma idé, samma hjärna, vi har samma kroppen och vi har kanske nästan samma tänk. Och flyktingar som är här, de kommer här och de har en bra idé med sig och de har planerat för en bra framtid för sig. De här drömmer om en bra... Ja. Och just om någon gjort någonting dumt, om någon gjort någonting fel, så det betyder inte att man tittar allt för alla. Precis. Ja, och... Ja, vi är vanliga människor som är. Vi är snäll människor. Och vi... Det sista jag skulle vilja fråga dig, för vi ska gå vidare och fortsätta det här samtalet där borta, det med det här flyktingförvaret. Vad skulle du, om du kunde förändra någonting, Nasser, vad skulle du förändra då med det här flyktingförvaret? Flyktingfängelset. Vad skulle du förändra? Om jag förändrar på i flyktingfängelse, så jag förändrar ingenting. Jag bara tappar bort flyktingfängelse. Helt och hållet. För att vi behöver inte att förändra flyktingfängelse. För vi behöver inte att ha en flyktingfängelse. För folk som gjort ingenting, folk som gjort ingen brottslingar, folk som kommer att få demokrati, att få trygghet, att få frihet. Så varför vi har en plats för dem som flyktingfängelse. De är vanliga människor som är. Det är inte kriminellt att söka asyl. Nej, det är inte kriminellt. De är vanliga människor och de kommer hit att få trygghet. Ja. Jag och jag tror att alla med mig vill önska dig lycka till och välkommen till Sverige. Och jag är jätteimponerad att du på så kort tid har lärt dig svenska. Och lycka till i fortsättningen. Jag ska lära dig ett idiomatiskt uttryck. Ett uttryck på svenska som jag dröjde med att lära mig. Men det är bra att komma ihåg. Att man inte ska dra alla människor över en kam, brukar man säga. Ja. Har du hört den förut? Ja. Så det tycker jag är ett väldigt vackert svenskt uttryck. Att man inte ska dra alla människor över en kam. Och ni som också vill vara med i samtalet med Nasser och prata vidare, men också med de här fantastiska människorna som har skrivit den här boken, är välkomna nu till Lilla Scen. För jag är övertygad om att ni har flera frågor och funderingar.
Så tusen tack Nasser. Och tack själv. Och tack från er att ni lyssnade för er. Och jag också jag säger för er att kanske några av er känner politiker här. Kanske några av er känner journalister här. Och jag ska säga till dem att det ska vara inte längre någon flyktingfängelse. Och vi behöver inte att ha en flyktingfängelse inom Sverige. Så jag vill ha denna från er folk. Tusen tack från er. Tack. Tack så mycket. Tack till er.